Supersuccé när den kom 2020. Nästan 1 miljon danskar såg den på bio. Och året efter så belönades den med en Oscar för bästa internationella långfilm. Och nu så sätts den upp på Skalateatern i Stockholm. Det handlar alltså om Thomas Vinterbergs hyllade film En runda till, eller Druk som den heter på danska. Så nu blir scenföreställning med premiär nästa vecka. Handlingen kretsar kring gymnasielärarna Martin, Tommy, Nikolaj och Peter som sliter med både motivation och med kontakten med sina elever. Och för att hitta livsgnistan så bestämmer de sig därför för att testa en norsk filosofs teori om att människan föds med en halv promille alkohol för lite i blodet. Vi kan ta och kolla på ett smakprov från repetitionerna när experimentet sätts i rullning. Men vi kan ju inte vara de första människorna i världshistorien som dricker alkohol mitt på dagen. Jag menar, ta till exempel... Ja, det finns ju till exempel... Hemingway. Hemingway, till exempel. Han drack ju stadigt genom dagen fram till klockan 8 på kvällen. Ja, då slutade sen... han ju så han skulle kunna vara klar i huvudet för att skriva dagen efter. Ja, och där pratar vi ju verkligen om mästervärlden. Okej, jag tycker vi kör. Ja, vi kör! Ja, Sverrir Gudnason som spelar historieläraren Martin och Kristoffer Wagelin som spelar filosofiläraren Nikolaj. Välkomna hit. Tack, tack. En vecka kvar till premiären. Hur mår man då? Ja, men det är mycket nu. Är det alltså, det? Ja, vi repar ju för fullt. Mm, ja, nej, men man är liksom lite i rymden. Man har sin vardag och det, livet rullar på, men man är liksom inte helt närvarande. Vad är du då då? Då är i rymden alltså? Ja, då är jag i rymden. Nej, men då är jag nog i mycket. På Skalateatern i huvudet. Ja. Nej, hemma. Nej, inte är där. Det var ett tag sedan som du stod på teaterscenen. Ja, det är 10 år sedan sist. Ja. Och hur känns det då? Kul. Aha. Jättekul. Jag har saknat det. Nej, helt. Det känns som hemma att vara där. Och alltså, det baseras ju på en film som har blivit tokhyllad och det är Oscars och den har setts av 1 miljon danskar. Hur väl passar den på en teaterscen? Jo, jag tror att den passar superbra för att Vinterberg har ju själv gjort en adaption till scenen. Så att han gjorde en film och sen har han skrivit ett teatermanus också. Så att det känns som att den är gjord för scenen. Är du gjord för rollen då? Det hoppas jag verkligen. Jag känner inte att jag liksom går och låter mig inspireras av Mads Mikkelsens roll, utan det blir ju väldigt mycket en egen karaktär som jag skapar. Mm. Och vad är roligast med att tolka din karaktär i den här formen? Alltså det roligaste är att få jobba med dem. Alltså killarna. Det är väldigt bra gäng. Du nickar. Håller du med? Ja, men jag håller med. Det är en väldigt liten ensemble. Det är väldigt lyxigt också. Och det är bra. Det är en bra kärna. Det är en bra trupp. Liksom. Vi har superkul. Det är Martin Wallström och så Björn Kjellman. Och ni var tre som kände varandra ganska bra, men Björn Kjellman var lite ny bekantskap. Jag hade träffat Björn några gånger, men jag och Kribba och Martin har jobbat ihop ganska mycket. Mm. Så vi kände ju varandra bättre. Men, men ni öppnade era famnar för han Björn, kom in väldigt bra i gänget. Ja, absolut. Ja, och var han som ni trodde? Ja, tycker jag. Ja, han är ju Björn Kjellman. Ja. Och berätta lite mer om din roll då. Ja, jag spelar Nikolaj. Alltså han är ju, vad ska man säga, han är lite drivande i hela det här projektet. Det är han som liksom vill gärna testa den här teorin verkligen och liksom pusha på och sådär. Och han är väl ute lite så här på hal is. Han, liksom, han trycker på, men det är liksom 4 ganska känsliga själar som inte är superbalans i livet sådär. Så jag tror inte han vet riktigt vad han håller på med. Så här, lite farlig nästan. Han liksom pushar och pushar. Mm. Och så blir det ju oanade konsekvenser också. Och vad är roligast med att ta sig an en sån roll? Det är ju att... Alltså jag tycker det är kul med honom. Han är mycket pseudovetenskapliga teorier. Han snackar mycket skit om jag vill säga det själv. Och det är ganska kul. Att bara vara en sån som bara pumpar ut grejer och försöka få alla andra att köpa honom. Liksom. Det är ganska kul faktiskt. Långt ifrån dig eller nära? Det är långt ifrån mig. Han tvivlar liksom inte på sig själv. Det gör jag väldigt mycket. Väldigt långt ifrån mig. Men det här experimentet, det går ju ut på att man ska ha en viss promille då i kroppen. Har ni liksom stresstestat detta? Stresstestat har jag inte gjort. Utan jag har ju testat nästan hela livet. Mm. Men... 0,5% säger de i den här
det här vetenskapliga experimentet att vi är födda med för lite då. 0,5 promille. Vilket inte är så mycket egentligen. Det är, ja, det är 2 glas vin ungefär. Men sen måste du hålla dig på den nivån. Och det är, då snackar vi ändå att du måste dricka ganska stadigt under dagen. Ja. Men det är ingenting ni har kört skarpt? Alltså, nej. Alltså, jag tror att det är... Det faller på sin egen orimlighet. Alltså, tanken är ju vacker. Och det är, alla tror jag vet känslan efter 2 glas vin. Att man, liksom, man mår lite bättre, man är lite piggare. Man känner sig mer musikalisk och liksom öppen som människa. Så där. Men att upprätthålla den där promillenivån hela tiden, det tror jag ganska snabbt går över i som trötthet och självförakt. Och så vill man bara käka och gå och sova. För den håller liksom inte. Men visst var det så också att ni gjorde lite research på ett speciellt ställe på Skansen? Ja, där var vi, absolut. Och kollade på lite djur och så. Ja, i syfte. I början av repprocessen, ja, absolut. Ja. Och vad var syftet då då? Nej, det var, alltså jag tror egentligen syftet var väl mycket liksom att få en gemenskap i gruppen. Mm. Alltså, och kanske bli inspirerade till saker med karaktärerna. Ja. Mm, ja, vi jobbade med en rörelsecoach som heter Imogen. I början av repprocessen, och det är väldigt, alltså hon utgår väldigt liksom från ett fysiskt arbete. Så det var ganska inspirerande att vara där, alltså dels kom ihop som grupp och sen så att titta lite på hur så djuren kan röra sig och så där. Och så utgick man lite från det fysiskt. För vi har ju haft en process där vi ska liksom hitta en fylla på scen. Det är ganska svårt. Så det var en fin liksom, liten uppstart på det. Och vilket djur har ni anammat mest då då? Ja, det måste jag säga blir en hemlighet för mig i alla fall. Ja, det blir en hemlighet för dig. Ja, det vill inte jag heller säga. Okej, vi får helt enkelt gå och kika på den här och göra vår egen analys. Ja, eller?